All-Star, the Fabulous Sports Bar. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Om du är på jakt efter ett hönshus med stil, ja, då kanske Ulla-Britt Göranssons ombyggda husvagn är något för dig. Hönshusvagnen är extremt populär bland hönorna, men nu ska den säljas. Nu ska Umeå få ett eget bench. Det är rådhuset som ska bli ett slags paraply för flera verksamheter. Bland annat cocktailbar, pub och café som ska starta upp till hösten. Vi har ju haft någon tanke med att det ska bli liksom Umeås bench. Ett nöjeshus och ett som är tillgängligt för alla men väldigt många olika målgrupper och olika inriktningar. Om det nya amorteringskravet går igenom kan det bli tufft för umeborna. Enligt en undersökning av SBAB kommer bara 35% ha råd att köpa en genomsnittsvilla i Umeå om de redan sparat ihop till kontantinsatsen. Det bullrar sparsamt och vackert när Lars-Erik Sand sakta glider ur garaget med sin svarta skönhet från 1937. En Studebaker-diktator. Mer om bilen hittar ni i inslaget på vk.se. Och hetast idag är filmen Kung Fury som ikväll släpper en stor nyhet. Klockan 6 ikväll avslöjas nyheten på vk.se. Där ni också hittar mer nyheter och längre inslag till allt jag berättat. Hej på er!